F-60, flygvapnets officiella uppvisningsgrupp. Teamet bildades redan 1976 och består av 6 flyglärare från krigsflygskolan i Ljungbyhed. I fjol blev det korade till världens bästa uppvisningsgrupp på den internationella tävlingen Royal Air Tattoo i England. Om ni spänner fast er riktigt ordentligt ska ni få åka med oss i Team 60 i vårt uppvisningsprogram. Team 60 anmälan. 5, 4, 5.